Ja, det unika med utställningen är väl att det är första gången som de här föremålen har plockats samman på det här sättet under en 15 månader lång utställningstid, då utställningen reser runt i Norden och stannar på en utställningsplats i varje land, och i Sverige är det alltså Kalmar. De nordiska statsöverhuvudena är beskyddade, det är också något unikt. Det är sällan de går in i enskilda projekt på det här sättet, och Nordiska ministerrådet har ju möjliggjort det hela genom en stor och massiv ekonomisk satsning. Det är föremål från de nordiska länderna, men det är också föremål från Tyskland, Italien och Frankrike. Så det är 8 länder som bidrar från ett 50-tal museer och institutioner. Uppemot 1000 föremål är det som är samlade kring 360 katalognummer som på olika sätt ger pusselbitar till den här tiden som vi är så intresserade av just i år.